vet, jag får sluta att det är ett avtal med Sampo som roddare. Han är en grym sådan. Det är hemkörning på den här grejen. Och som sagt, som vi sa innan, det är pengarna vi får in för kistan. Och vagnen kommer vi åkort att gå till Sampo. Plus ett litet bonus från oss, jag vet. Har vi något bud på Sampo som roddare? 3 kronor. 3 kronor. Sålt! 4 kronor. 20 spänn. Det är Trixarnas roddare som bjuder 20 kronor. Vad hade vi där då? 100. Trixarnas roddare har jag köpt honom. Det är nästan i värt för 20 spänn. Första, andra, tredje klubban. Så sagt, en applåd till Sampo! Sen har vi